Nu finns böckerna Social och omsorg 1 och 2 för vård- och omsorgsprogrammet. Social och omsorg 1 och 2 går även bra att använda i andra utbildningar där sociala frågor och social omsorg behandlas. Författaren till Social omsorg 1 och 2 är Katrin Hurtig, som är legitimerad förskollärare och gymnasielärare. Idag arbetar hon som kursutvecklare för vård- och omsorgsprogrammet och som distanslärare. I Social omsorg 1 får eleven inblick i den sociala omsorgens och det sociala arbetets historia fram till idag. De olika verksamhetsområdena inom social omsorg beskrivs och författaren redogör för lagar och bestämmelser som reglerar arbetet. I Social omsorg 2 behandlas bland annat områdena etik inom social omsorg, barns förutsättningar och behov, boendeformer och sociala verksamheter, samt personcentrerad omsorg och teamarbete. Social omsorg 1 och 2 innehåller även rikligt med berättelser ur verkligheten, där vård- och omsorgspersonal och anhöriga berättar om sina erfarenheter. Likt samtliga vårdtitlar från samma utbildning följer Social omsorg 1 och 2 en tydlig struktur. Varje kapitel utgår från kursens centrala innehåll och innehåller korta kontrollfrågor, sammanfattningar, studieuppgifter, reflektions- och diskussionsfrågor samt praktiska övningar. Ett tydligt upplägg ger en bra grund för diskussion, begreppsförståelse och för att utveckla yrkeskunskaper. Till Social omsorg 1 finns även en matig lärarhandledning, fylld med bland annat genomarbetade och tydliga PowerPoint-presentationer färdiga att användas, extraövningar och case. Böckerna finns i tryckt form, som onlinebok med inläst ljud och digitalt i vår plattform Campus. Du missar väl inte att böckerna finns inlästa på Övningsmästaren, fritt för dina elever att använda. På sanmautbildning.se/vård hittar du mer information om vårt utbud inom vård och omsorg.